Winnipeg Jets fans, hur mår ni idag? Det är den tiden av året igen. Slutspelhockey. Och idag ska jag prata om serie mellan Winnipeg Jets och St. Louis Blues. Så bara för att låta dig veta, om jag tittar ner, jag tittar på min notar. Rekordet. För Winnipeg, de gör det 56, 22 och 4. St. Louis Blues gör det 44, 30 och 8. Winnipeg hade slutade med 116 poäng. De vunnit Presidents Trophy och centraldivisionen. St. Louis Blues slutade med 96 poäng. De gör det andra wildcard-plats och var femte i central. På deras senaste match Winnipeg vunnit med 2-1 i övertid mot Anaheim Ducks. Och St. Louis Blues vinner mot Utah Hockey Club med 6-1. Båda lagar, har vunnit ett match i deras senaste 10. Winnipeg är 7-3. St. Louis 7-2-1. På hem Winnipeg 30-7-4. St. Louis 24-14-3. På vägen Winnipeg 26-15. St. Louis 20-16-5. Topp 5 ledare. Först jag går med Winnipeg. Kyle Connor spelade 81 matcher. Nästan hela säsongen. Nästan. Han missade 1. Hade 41 mål. 55 assist. 96 poäng. Mark Scheifele. 81 match spelade. Igen. Nästan hela säsongen. 38 mål. 48 assist. För 86 poäng. Nikolaj Ehlers. 69 match spelade. 24 mål. 39 assist. 63 poäng. Gabriel Vilardi. 71 match spelade. 27 mål. 34 assist. 61 poäng. Josh Morrissey. 79 match spelade. 14 mål. 47 assist. 61 poäng. St. Louis Blues. Robert Thomas. 70 match spelade. 21 mål. 60 assist. 81 poäng. Jordan Kyrou. 82 match spelade hela säsongen. 36 mål. 34 assist. 70 poäng. Dylan Holloway. 77 match spelade. 26 mål. 37 assist. 63 poäng. Pavel Buchnevich. 76 poäng. Match spelade, 20 mål. 37 assist. 57 poäng. Brayden Schenn. 82 match spelade hela säsongen. 18 mål. 32 assist. 50 poäng. Nu ska jag gå till maxspelare. För Winnipeg. De var 12 i deras senaste 10. 21,7%. Första hela säsongen. 28,9%. St. Louis Blues rankade 8 i deras senaste 10. 25%. De var 16 hela säsongen. 27,1%. Utvisning död.
För Winnipeg, de var sjunde i deras senaste 10, 83,3%. 13:e hela säsongen, 79,4%. St. Louis, de var tredje i deras senaste 10, 86,4%. Hela säsongen, de var 28:e, 74,2%. Ouch! Speciallag. Så båda St. Louis Blues och Winnipeg Jets gjorde 4 shorthanded mål. Och för maxspelet, Winnipeg gjorde 63 mål. St. Louis Blues 43. Head to head. Winnipeg Jets gjorde 1 mål på maxspelet i 7 maxspelmöjligheter. St. Louis hade 11 maxspelarmöjligheter mot Jets och gjorde 1 mål. Inget shorthanded mål mot varandra. Så Winnipeg Jets vunnit säsongsserie med 3-1. 22 oktober, de vunnit 3-2. 3 december, de förlorade 4-1. 22 februari, det var en 4-3 vinst i en shootout. Och på 7 april var det 3-1 vinst för Jets. Sista gången Blues och Jets spelade i slutspelet var den 2019 säsong när Blues vinner Stanley Cup. 10 april var det en 2-1 vinst för St. Louis Blues. 12 april var det en 4-3 vinst för St. Louis. Och sen 14 april var det 6-3 Winnipeg. 16 april var det en 2-1 vinst i övertid för Jets. 18 april var det 3-2 för St. Louis. Och sen 20 april St. Louis eliminerade Winnipeg med en 3-2 vinst. Så efter jag tittade på allt det här, jag ska förutsäga att Winnipeg Jets kommer vinna serien den här gången i 7 matcher. De ska spela match 7 om behövt i Winnipeg, och med hur bra Winnipeg har gjort det på hemmaisfördelen kommer att hjälpa dem jättemycket. Så därför jag ser Winnipeg Jets i 7 matcher. Igen, jag kan ha fel, men någonting kan hända. Det här är bara förutsägelser. Och nu vill jag fråga dig. Vad tycker du om det här? Om det här förutsägelse? Vem förutsäger du? Winnipeg eller St. Louis? Du kan rösta i omröstning i beskrivningen, eller du kan lämna mig en kommentar nedanför. För jag ska ha mycket Jets och Blues innehåll genom hela serien, och hur långt antingen Winnipeg Jets eller St. Louis Blues går i slutspelet. Så jag vill se allt bäst till båda lagar. Låt oss ha en bra serie. Så, tack så mycket, och Go Jets, go! Go Jets, go!